18 januari. Där inne håller man på och har en omröstning om statsministerposten. Vad säger vi? Efter 4 månaders vånda. Ja, det har trots det som det har varit lite kyliga relationer, närmast frostiga i politiken. De har uppenbarligen varit så frostiga så att hela Mälaren har frusit ända fram till riksdagshuset. Det är inte ofta man kan skrinna här. Nej, utan det måste ju vara ett väldigt speciellt klimat, politiskt klimat kanske, som har medfört att det nu Mälaren fryser här. Mm. Till och med så kallt. Hur är relationerna där inne? Ja. Mellan det, politikerna? Ja, det verkar ju som de har gett sig ut på lite tunn is, en del av partierna där mot mitten. Mm. Ja, men god tur. Frågan är om inte några har tagit sig till och med vatten över huvudet. Kanske? Eller kanske har till och med tagit sig vatten över huvudet. Mm.